Jag och de här två väldigt stiliga herrarna har nu befunnit oss i USA i dagarna 3. Och idag så ska vi faktiskt ut och fiska. Men vad har vi gjort här i USA, Linus? Vi har varit på Berkeleys fabrik. Berkeleys fabrik. Och vad har vi gjort där, Jano? Vi har kollat på hur de utvecklar beten, hur de utvecklar gulp, hur de utvecklar såna här doftmedel och scents. Vi har kollat på bass, vi har kollat på lintillverkning, vi har kollat på nanofiltillverkning, monofil, superliner, braidex, jag vet inte vad. Det är så nördigt så det är helt underbart. Men idag ska vi fiska, men innan vi ska göra det så ska vi äta frukost. Och vi ska ta en riktigt stadig, rejäl amerikansk frukost. Vill ni se hur det ser ut och hur det smakar? Smakar kan ni inte se, men ni kan se hur det ser ut i alla fall. Vi går in och äter nu. Vad har vi här? Breakfast for champions. It's a Texas two-hand sandwich. Vad är det här då? Hash browns. Smothered hash browns with white toast. Och pannkakor med maple syrup och smör. Grymt gott. Hur var det? Lite sött men gott. funkar. Det funkar. Mackornas Rolls Royce. Är det så? Grymt. Åh, vad härligt. Då är det bara en rätt kvar. Vem ska smaka på den tycker ni? Robbo. Riktiga heartstoppers. Men vi ska försöka slänga i oss så mycket som möjligt utav det här med alla kalorier. Jag har även fått white toast och jag har fått olika sorters marmelader. Vi slänger i oss det här och så tycker jag att vi drar till rampen. Hej Linus! Vad gör du? Jag kollar på beten. Ja, härligt. Vad ska du ha? Jag ska faktiskt testa. Vi såg några grejer igår i poolen. De här snapjigs. En riktigt cool nyhet skulle jag vilja säga. Det här är alltså en jigskalle med en liten vinge på som gör att när du twitchar det här så hoppar det åt sidorna. Jag kan inte riktigt förklara hur det går till och varför det gör det. Men det var fruktansvärt coolt. Och till det så hade jag tänkt att köra ProShad. En riktigt cool och potent shad tror jag. Den känns bra. Jag gillar det här. Och så är det ju powerbait. Jag har blivit ganska powerbait-sugen nu när man har suttit här de här dagarna och lyssnat på och framförallt sett och få prata med de som har tagit fram tekniken. Jag kommer att fiska, jag kallar det för en wobbler. Jag är lite old school. Alla andra kallar det för, här kallar de det för ett jerkbait. I USA kallas det här för ett jerkbait. Och hemma så har vi tydligen kommit på att det här är en crank. Så att en crank wobbler jerkbait ska jag fiska väldigt mycket idag för jag har gått bra hemma. Jag har förtroende för sån här beten. Och sen så, nu är det ju faktiskt en abborrsläkting så ett spinnerbait. Det kommer bli jättefint. Jag har köpt en glasögon senilrem och de här snapjigs. Du köpte också snapjigs. Alla köper snapjigs efter att ha sett demonstrationen igår. Förutsättningarna är så här att det är lite windy. Men det spelar absolut ingen roll. Vi trivs ju i det, i alla fall jag. Vad gör du, Jano? Ja. Han sa själv att de var ute i tisdags och då drog de 50 stycken bassar. Så han sa att först så ska vi go for the numbers, alltså vi ska fånga många bassar och sen så ska vi go for the tanks and the hogs and the big uns. Så det är det vi ska göra nu. Och jag ser fruktansvärt mycket fram emot det här. Ja, med! Det här ska bli så skoj. Det är en pojkdröm att fånga en bass. Så att maybe today is gonna be the day.
Who knows? We're going to go back into a canal area. This time of year when the water temperature hits about that 59, 60, they go back in there to start getting ready to spawn. And they put a big feed bag on right before they spawn. It's about a 4-day period where they really feed hard and then they shut back down to get ready. Females might be a little tough today, we'll see. Plenty of males though. They'll catch plenty of 12 to 16 inch fish. Bassen är på väg upp. Vi kommer antagligen inte få några females här idag. Men vi kommer nog få en bunch med males tror jag. Jag tycker inte vi tar och väntar mer utan vi tar och fiskar lite grann tycker jag. Så att ni kan dra er första bass. Underbart! Min första bass. Så coolt. Va? Den är inte stor men det är banne med en bass. Det är en bass. Jävla hugg! Det här är Cutter, amerikanskt jerkbait som man jerkar hem. Hänger riktigt fint i vattnet. Jag fick en på den här, sen satte Jano på en, fick 2-3 stycken. Riktigt bra. Nu ska jag prova en klassisk pulsshad. Sjukt bra abborrbete och gäddbete, men det borde funka på bass också tänker jag. Kommer ni ihåg den här? Jag visade er den här i butiken förut. Snap Jig. Detta är 10,1 gram om inte jag minns helt fel. Jag har en 1,0 krok och på den här har vi satt en McPerch 9 cm. Jag är väldigt nyfiken på att testa den här på bass, men där vi har varit nu och fiskat idag har vi tyvärr inte haft möjlighet att göra det för det inte har varit tillräckligt djupt. Men nu ska vi till ett ställe som har ett djup på i alla fall runt 3 meter i mitten. Och då tror jag faktiskt att det här kan fungera. Det som är så revolutionerande med den här saken, och jag kan inte fatta varför jag inte har sett den här tidigare i Sverige. Det är att när du twitchar det här så hoppar betet alltså från sida till sida när du tar hem det. Det är riktigt, riktigt coolt. Jag vet inte om ni kommer ihåg de här gamla twin-riggarna. När man ryckte i spöet så åkte de mot varsin sida så här. Ungefär så här fungerar det. Att när du twitchar spöet så hoppar den ditåt. Sen så hoppar den ditåt, så hoppar den ditåt. Och jag är rätt säker på att det har med den här, om ni ser den här lilla vingen som är här bak. Det känns lite grann som en pirk. Gör det inte det, Jano? Jo, säger han där borta. I want you to, I need you to talk to me, won't you talk to me? I need you to, I want you to talk to me, please talk to me, talk to me, please talk to me, won't you talk to me, please talk to me, won't you talk to me, please talk to me, won't you talk to me, please talk to me, won't you? Jag fick en. Grattis! Tack snälla. Det förtjänar du. Ja, visst gjorde jag. Efter Janos dominans. Han har ju totalt dominerat oss. Ja. Han är uppe i 618 stycken nu. Jag är uppe i 2. Och Ja, du har en. 1,5 har du. Ja. Ja, 1,5. Vi ska precis sluta och köra utåt. Och då tänkte jag och Jano och Linus att vi tar några sista kast. Och det gjorde vi. Här har vi den. Robo! Min sista fisk här för idag för den här resan i USA. Nu tänker jag tackla av mitt spö. Mina kära vänner, säg hej till den här personen. Vi kallar den här personen, vad ska den heta? Bass Anton. Bass Anton. Bass Anton ska nu få simma tillbaks.